Hej! Vem gillar inte lite glitter? Ska titta på de här idag, Jelly Roll. Ja, Stardust ska jag väl säga, för det är ju glitterpennan. Finns i 12 färger tror jag. Jag har nog inte riktigt alla här. Ger en fin glitterskrift. Och jag tänkte visa hur man kan göra lite blending idag. Och då börjar jag med att ta fram en sån här brushpen i någon riktigt ljusgrå där, Faber-Castell. Och skriver här nu. Ja. Stardust som de heter. Svagt. Blir ju det här, men det är bra för jag vill ju inte att den grå ska synas. Utan den ska bara visa mig vart bokstäverna ska gå. Och då går jag ifrån den mörka. Börjar att färglägga här helt enkelt. Det som jag har skrivit med min brushpen. Skulle det ju ha varit solljus här som man verkligen hade gjort rättvisa till de här fina glittriga färgerna, men det är vinter och vinter i Sverige i december är ju sällan så soligt. Ja, här går jag från det mörka till det ljusa, brukar vara ett bra tips och göra den här övergången mellan de olika färgerna innan färgen har torkat. Den är ju lite blöt den här. Ska vi se, jag kan göra så här så inte min hand kommer för mycket i fokus. Så här nu, medan den fortfarande är lite blöt, tar jag den ljusare pennan och målar över skarven eller hur jag ska kalla det. Då blandas de här färgerna. Så jag färglägger helt enkelt de här strecken. Jag ska se här bara, se om man får upp pappret. Kanske inte syns så väl. När jag inte har, som sagt, lite elljus eller solljus, hade ni sett vilken fin glittereffekt det blir. Men för dig som har provat så vet du ju hur de ser ut. Jag gör lite så här. Jag tror jag tar av korkarna helt här. Så jag kan växla lite fortare. Tar den ljusare. Så vill jag ju ha den mörka i botten. Mellanblå och medan den är blöt målar jag över där. Jämna till och snygga till kanten lite. Det kan man ju jobba med allt eftersom. Just de här tre blå nyanserna är ju superfina tillsammans. Men man kan ju matcha på olika sätt. Kan visa sen. Oj, oj, oj. Tar vi det mörka här igen. Kanske vill ha lite bredare här så.
Ja, nu närmar vi oss slutet här. Det är lite tidskrävande att sitta med det här, men också ganska avkopplande. Och resultatet är värt tiden det tar. Där har vi ett helt ord. Som sagt, det gör det ju inte rättvisa alls här nu när det inte är sol eller elljus som gör att man ser det fina glittret. Men ni ser väl blendingen i alla fall. Och då kan jag ju bara... Det här är ju de blå. Jag gör så här. Det är väldigt snyggt också att gå från blå till grön till exempel. Om jag bara gör så här utan att skriva någon bokstav. Kanske man behöver blanda lite mer. Och här blir det ju från ljus till mörkt nu då, men eftersom jag går från mörk till ljus och ljus till mörk. Det kan ju även funka bra att gå ifrån grönt till gult, till den här fina tycker jag, lite koppar, ja, den är som orange, går jag ju från ljus till mörkare, det blir aldrig riktigt lika bra. Trodde jag att det var den röda jag fått tag på, men jag undrar om inte det där, det är den rosa. Jag har inte den röda med här. Ja, det är många fina färger. Går att matcha på många olika sätt. Blendingen är väldigt läcker, men de är också fina att skriva med som de är. Göra lite glittriga detaljer. Eller en glittrig outline eller skugga kan vara snyggt. Nu kan vi se om jag gör så här. Att jag tar en... brushable här. Bara skriver ett. Här blev det en kant. B. Som är brushable. Nu är den här lite gul i tonen. Men jag tror att det funkar till den här. Kan man göra en outline. Med sin glitterpenna. Tjockare här när man gör misstag som jag gjorde där. Så blir det som en skugga. Nu blir det tjockare hela vägen. Så lägger vi på lite här också. Ja, som sagt, fel ljus för att visa det här rättvisande, men kan ana kanske. Som en liten fantasi får man tänka sig här, vad snyggt det kommer att glittra i rätt ljus. Rolig penna går att hitta på mycket kul med om man gillar glitter. Hej, hej!